Det här är alltså inte uppgjort, utan nu ska jag ge dig en liten epistel här och den ska du få improvisera. Ja, okay. Niklas har inte sett den här innan. Ja, det är risk att jag har gjort den innan. Ja, det vet jag inte. För du säger det i så fall. Okay. Varsågod, kan du den här? Måste du ha den här? Den har jag gjort. Ja. Titta inte nu, jag ska gå iväg. Den här, ja, den är så här kända epistel, till och med så att jag kan ta någon som är okänd. Sjunga alltså. Här. Den här. Ja, det har jag inte gjort. Bra. Vilken är det du kan få berätta nu? Ja, det är nummer 4. Epistel nummer 4. Ja, jag spelar den först lite som den ska låta ungefär. Mycket intressant. Ja, det är det.